till julafton. Men nummer 16 ska vi hitta. Klara, färdiga och gå! För här kommer dagens lucka. Julbaket. Hej och välkomna tillbaka till våra julbak. Idag ska det handla om pepparkakor. Vi kommer att baka pepparkakor och vi kommer också att dekorera pepparkakshus med några smarta tips. För att baka pepparkakor så behöver man ju pepparkaksdeg. Och ni kanske är duktiga och gör era egna. Vi har varit iväg och köpt våran. Det kan man också göra. Vad behöver man mer när man bakar pepparkakor? Man behöver kristyr. Och man behöver en massa pepparkakor. Kaksformer. Det behöver man. Man behöver lite mjöl. Och kavlar. Behöver man ju. Pepparkakshus kan man ju göra själv också av pepparkaksdeg. Men man kan också fuska och göra som vi och köpa en sån här. Och till den behöver man ju också kristyr. Vi har också köpt baking glue. Som är som ett lim för att sätta ihop delarna. Och sen lite roliga strössel för att dekorera. Vad vill du börja med? Vi kan börja med pepparkakorna. Vi börjar med pepparkakorna. Nu är det ju viktigt att lägga ut ordentligt med mjöl på bordet. För annars så kletar ju liksom degen fast i bordet. Då går det inte att få upp den så bra sen. Vi häller på lite mjöl, klappar ut det lite grann. Okej. Och till mig. Nu ska vi ta fram degen. Han har också kletat fast sig. Nu ska vi se. Jag tycker det är lättast om man delar upp den i lite mindre bitar först. Så. Du har en fjärdedel och jag har en fjärdedel. Nu kan vi lägga ner den så. Och så tar vi lite av det här mjölet och strör upp det på. Och så tar vi kaveln. Thank you.
formar. Mm. Vilken vill du ha? Jag tror att jag tar spöket först. Isbjörnen gillar jag. Har ni några som har ovanliga kakmått hemma hos er? Eller har ni liksom de vanliga med hjärtan och julgran och pepparkaksgubbar och så? Vi har blandat. Nalle Puh. Liksom har fyllt sin deg med formar och inget mer får plats. Försöka pilla bort den här degen som är emellan formarna. Det kan vara lite pilligt. Prova med stekbaden. Hjälpa dig lite. Här är det lite känsligt. För att man vill inte att det ska gå sönder. Så man kan liksom prova att lossa lite från alla håll först. Och sen. Titta. Perfekt. Vänd den snabbt om du har din hand. Ett, två, tre. In i ugnen. Har den på 175 grader och den ska vara där inne i ungefär 7 minuter. 6 eller 7. Ja. Sju minuter. Medan Nia håller på med flera pepparkakor. Tänker jag att vi ska titta lite grann på huset och vad vi kan börja att göra. Ja, det är lite nervöst att se så att ingenting är krossat här i. Det har hänt några gånger när man har köpt pepparkakshus. Jag har alltid gjort så att jag har öppnat och tagit bitarna och satt ihop dem liksom som ett pussel. Och sen när huset är ihopsatt helt och limet har torkat så har vi dekorerat. Men fick jag tipset att det är bättre om man dekorerar delarna först. För då rinner det ju inte ner så mycket. Så det ska vi prova nu. Med taket. Nu när jag har gjort de här så ska vi sätta igång och dekorera. Jag har såna här små silverkulor som jag använder. Man får såklart dekorera sitt hus precis hur man vill. Här är bara hur jag väljer det. Finare än det. Jag tror att vi kan ha
en minut mindre, så kanske 6 minuter nästa gång. Kör vi vidare. Nu har vi gjort 2 stycken plåtar fulla med pepparkakor. Och då tänkte vi att den här degen som är kvar försöker vi göra ett stort hjärta av, som vi sen kan hänga upp i fönstret. Då behöver vi mera mjöl. Igen. Vet du, jag fick en idé nu. Vi bakar ut den redan på plåten. Kommer att bättra på det efter den har varit i ugnen. Den kommer ut. Oh! Nu ringer det för att andra plåten är klar. Snyggt. Då byter vi bara då. Jag har lite tål. Bara. Jag har det där. Första. Och så sätter vi en klocka. Klocka, klocka, klocka. Sådär. Vet ni, jag har ju varit borta lite för att jag har varit förkyld och ont i halsen. Så min hals orkar inte så mycket som vanligt. Att baka pepparkakor och pepparkakshus kan ta ganska lång tid. Så jag tänker så här, nu har vi börjat och ni håller på med det sista på taket. Så del 2 kommer i nästa julbaksavsnitt. Då ska vi fortsätta med huset och visa lite saker som man kan ställa runt huset och framför huset för att göra det lite mysigt. Och så ska vi dekorera pepparkakor nästa gång. Vi ska fortsätta med det sista på taket och så syns vi i nästa julbaksavsnitt. Och fortsätter med pepparkakshuset. Yes. Och då så får ni se pepparkakorna. Ha det så bra tills dess, så syns vi. Hej då! Hej då!